Över till någonting annat. för Att åka till Sverige kan faktiskt vara en lotterivinst för en prostituerad från Östeuropa. Den beskrivningen fick polisen Simon Häggström från en rumänsk människohandlare. Titta, här. Titta på alla sig som står här. De har inget liv. På vintern står de här ute och fryser 8-12 timmar varje natt. På sommaren jobbar de två skift, 16-17 timmar. Det smartaste de kan göra är att få tag på en hallik som erbjuder dem en resa till till exempel Sverige och säljer sex där istället. Pengarna som finns att tjäna i ert land kan de bara drömma om här. Standardpriset i Sverige är 150 euro för en halvtimme och de får behålla 75. Här får de sex. Jag erbjuder dem högsta vinsten på ett lotteri. Ni svenskar förstår inte, för ni vet inte hur fattigt de har det här i Rumänien. Ur boken Nattstad, Simon Häggströms andra bok om amen, för att säga det enkelt, prostitution. Välkommen, Simon. Tack. Så mycket. Det här Citatet kommer från en, en människohandlare från Rumänien. som du har en historik med. Hur skulle du sammanfatta den historiken? Ja, han var ju aktiv i Sverige flera år där han sålde kvinnor både i Stockholm, Göteborg och Malmö. Och vi jagade honom under flera år faktiskt och lyckades till slut att få fast honom och han dömdes till ett flerårigt fängelsestraff som han nu har avtjänat i Sverige och är nu tillbaka då i, i, i Bukarest. Dit du åkte, för att, för att se och göra vad? Ja, alltså... Det, det är väldigt märkligt När man jobbar i den här världen så får man ju också ett väldigt märkligt nätverk och kontakter. Och eh, det visade sig helt enkelt att den här människohandlaren, som jag kallar Andrei i boken, då, att han ville, han ville möta mig. Eh, för han tyckte att han blev så orättvist behandlad i Sverige och, och dömdes till det här långa fängelsestraffet. Mm. Så han bjöd faktiskt ner mig till Bukarest och sa att kom hit så ska jag visa dig verkligheten. Kom hit så ska jag visa dig varför kvinnorna har det bättre i Sverige än här nere. Mm. Och vad var det du mötte Kan du komma ner till Bukarest? Alltså, jag har ju jobbat i den här världen ganska så länge, så att jag tycker att jag är ganska så garvad. om man säger så. Men det, jag, det han visade mig där nere, alltså det, var, det var fruktansvärda scener. Eh, han tog mig ut en kväll eh, för att visa prostitutionen i Bukarest. Och där var det, alltså, det var 15-16-åriga flickor som kom fram till oss och erbjöd oralsex för 20, motsvarande 20 kronor, eller samlag för motsvarande 50 kronor. Eh, det, det var, jag, jag mådde faktiskt väldigt, väldigt dåligt. Fruktansvärt. Och för dem givetvis att tjäna betydligt mer än så det skulle alltså vara som en, som en lotterivinst? Ja, precis. för att förklara kan man säga att, att ett samlag i Sverige motsvarar för de här kvinnorna en hel månadslön. Så även om de får behålla kanske bara 20 så blir det ändå väldigt, väldigt mycket pengar. Jag förstår vad du vill berätta med boken. Och den är förbasket stark. Jag har, jag har läst den. Vad vill du att den ska, vad vill du att den ska göra? Ja, alltså, dels så måste vi få upp kunskapen på det här brottsområdet. För att det finns otroligt mycket myter och, och, och lögner som florerar kring det här med prostitution. Att det här är kvinnor som, som liksom tycker om sex. Att det, att det här är eh, frivilliga val. Men det här är ju ren och skär slavhandel. Alltså. Och det är lite det jag vill förmedla. För att jag, jag tillhör en, en liten, liten skara som har access in i den här världen. Och faktiskt får se den från första parkett. Det här är ju en väldigt sluten värld som jag menar man normalt sett inte har tillgång till. Mm. Mm. Så det är ett ansvar tycker jag att faktiskt berätta hur den moderna människan ser ut. Det du lärde dig och såg nere i Rumänien... Vad kan det innebära för att man ska få, inte bukt med men stoppa det som, det som händer över hela Europa vad gäller prostitution? Alltså för att tala klarspråk så är ju prostitution en klassfråga. Det är ju det det handlar om. Det här handlar om fattigdom och rikedom. Eh, Sverige är ett typiskt destinationsland. Det är hit man för kvinnorna. Eh, Rumänien har sedan många år faktiskt dominerat den svenska prostitutionsmarknaden. Och det har ju inget att göra med att det är Rumänien utan det har ju att göra med att det är mycket fattigt. Va? Eh, och, och det, så det här måste ju avhandlas på en hög politisk nivå. Alltså hur ska man komma till bukt med de här enorma klasskillnaderna som faktiskt är inom Europa? Mm. En majoritet av alla människohandlade kvinnor kommer ju faktiskt inte från tredje land, utan det är ju faktiskt inom Europa. Mm. Du har gjort en resa till Tyskland också, som du beskriver i boken. Vad var det du såg där? Ja, där har vi ju... Tyskland och Sverige har ju sedan lång tid tillbaka betraktats vara de två länderna som ligger längst ifrån varandra i hur man ska komma till bukt med det här problemet. Vi har ju en sexuppslag och vi har en tydlig koppling men att man i Tyskland valde att legalisera allt detta: både köpandet, säljandet och även ren och verksamhet. Där har jag varit med och tysk polis och gjort bordellkontroller och fått se med egna ögon vad, hur det blir när man liksom ska försöka legalisera detta och försöka kontrollera prostitution. För det är många som vill säga så att det är bättre att vi gör det lagligt för då får kvinnorna det säkrare. Och svaret blir att? att, att det blir ett helvete för kvinnorna. Det är mord, det är, är våldtäkter, det är grova misshandel, det är rån, alltså det är väldigt, väldigt mycket våld. Jag vill säga tack att du kom hit denna morgon som är, är lite annorlunda på grund av det som hände i Manchester. Vi, vi kommer inte längre där Simon, men jag kan rekommendera boken Nattstad, verkligen. Man öppnar ögonen och behåller dem öppna vilket jag tror det handlar om. Ja, tack så mycket tack. Simon.